Jo, Fia, jag ska bara säga det. Jag slog under samarbetsavtalet och där framgår alldeles tydligt att arbetstagarna säger sig vara villiga att samarbeta om tidsstudier. Ja, jag är helt enig, Fredriksson. Och på fagföreningens vägne så kan jag bara beklaga att vi har försinkat dig. Verkligen? Ja. Men så roligt att ni insåg det till slut. Bra. Då sätter vi igång med tidtagning så fort ni är klara med kaffepaus. Åh, nej, Fredriksson. Nej. Ikke noe kaffepause, jeg mener, du skal ikke tape på det, vet du. Så vi går rett på tidtakinga, vi, og så dropper vi pausen, ikke sant, jenter? Jo, er du gæren. Hørte jeg rett? Skal ni hoppe over kaffepause? Ja. Ja, men flikker. Ni skulle ju kunna stå som ett lysande exempel för varenda arbetare i det här landet. Jag menar, det är ju just den här lilla självuppoffringen som gör att hela Norge skulle kunna komma på fötter med en gång. Ja, men då kan vi ju sätta igång med en gång. Ja, när du vill, Fredriksson. Fantastiskt! Vilken entusiasm! Jag kan bara byta upp klockan här lite. Ta den tiden du tränger nu. Ja, se till att den går rätt åtminstone. Ja, det är ingenting att skratta åt, Karin, för går den här för långsamt, förstår du, så är det ni som förlorar på det. Ja! Jag har aldrig fattat hennes sinne för humor. Ja, då sitter vi igång igen. Och vi börjar på nytt. Ja, är du klar? Ja, helt klar. Klara, färdiga, go! Jag vet inte. 46 minuter. Efter alla mina år i branschen, jag kunde ha svurit på att det gick att göra en sån här klänning under 20 minuter. Ja, men det var inte någon somling då, Fredriksson. Nej, jag kollar noga hela tiden. Och klockan kan man ju lita på också. Ja, då blir väl tariffen på denna kjolen 46 minuter då. Och klarar vi nog mer på den tiden så blir det väl vanlig bonus. Ja, men ni hinner nog inte så mycket skulle jag tro. Nu tar jag den här och så visar jag den för köparen så får vi se hur det går. Ja, kom igen då, jenter. Ikke noe slendrian. Men ska ni ta noe kaffe på alt noen gang? Nei, du vet, Fredriksson, hvis vi skal få dette landet på fot igjen, så... Medlemmer, dette her kommer til å bli en pen liten ekstra fortjeneste på hver av oss. Nei. Hvordan da? Jo, ikke sant? Klokka viste 46 minutter. Men ettersom den gikk for fort, så tok det ikke mer enn 20. Så Fredriksson betaler oss egentlig på mer tid enn det tar. Ja, Fredriksson finner ut dette her, så kommer han bare til å ta tida på oss en gang til, ikke sant? Ja, klart han gjør det, men altså, han må jo betale oss for alle de kjolene vi har gjort i mellomtida. Og han kommer jo ikke tilbake før i ettermiddag, så hvis vi dropper lunsjen nå, jenter... Hvordan Fredriksson ba oss om det, så sa du at det var et skitt. En kapitalist-triks for at han skulle håve inn penger, sa du. Ja. Men det er ikke det nå. For nå er det vi som tjener på det. Sett i gang, jenter. Flott, jenter. Vi har klart flere kjoler på 6 timer enn vi vanligvis klarer på en uke. Jeg tror jeg må ha pausene. Ja, det er så varmt her at det damper sånn på brillegaset, og jeg ser jo ingenting. Nei! Gud, nå ryker det her, du. Ja. Bare sy litt roligere da, vet du. Ja, ordentlig. Er det trygt dette her? Ja, da bare slapp av. Jeg er sikker på at det ikke eksploderer, da. Nei, da, hvis det eksploderer, så erstatter fagforeningen alt dette, både for deg og de etterlatte. Slutt av pikke! Slutt av sy med en gang! Hørni? Altså, vi arbeidere, vi må jobbe for lønna. Vi kan ikke være borte hele dagen, vi er sånn som ledelsen. Ja, og hva tror du jeg har gjort hele dagen? Jo, jeg har vært rundt og forsøkt selge den her klänningen. Har ikke fått en enda order. Alle de andre oppkjøperne har kjøpt exakt likadana klänninger for 20% lägre pris. Vårt akkord er for høyt. Du tok jo tida selv, Fredriksson, og vi var jo enige. Jeg vet det, men vi måste ta ny tid. Det her går ikke. Jeg forlorer 40 kroner på hver klänning. Gudskelov att ni inte har hunnit sy så många än. Hur många är det där? 20. 20? Ja, men hur har ni hunnit det? Det
Det var bare det som fattes. Ja, og så er det 64 til bak her, da. Mer effektiv produksjon og... Jeg kommer å förlora över 4000 kronor. Ja, det är inte fagföreningens problem. Vi bara fortsätter igen. Du ryker igen. Ja, ja. Bara sy försiktigt färdig den sista sömnen där du. Ja, ta det. Men vad är det här för något? Nej, nu går den inte nu. Men ge en liten extra tryck med beinet. Okej, okej. Nu tackar. Hämta! Hej! Nej men sluta inte fort! Hämta den andra brandstäckan åt lokalen! Det är inte fruktansvärt hur mycket det som blir förstört när det brinner. Lyckligtvis så täcker brandförsäkringen alla kostnader. Det är där tjocks alltså! Snälla Pia, får inte jag ut brandförsäkringspengarna så har du inte någon chans på någon bonus. Åh nej! Åh! Åh, visst det är sånt att förstå så... Så ser jeg faktisk ingen annen mulighet enn å samarbeide med ledelsen for det.